Ovanför den här smala trappan ligger två små rum med låg takhöjd och fönster in mot borggården. Rummen må vara små, men de är allt annat än anspråkslösa och de är resultatet av en smakrevolution i Sverige. Den här smakrevolutionen inträffade när Gustav III hade varit i Italien på 1780-talet och trollbundits av antiken och den italienska renässansen. Vilken tur att Gustav III hade konstnären Louis Marillier till sin hjälp. Han var om möjligt en ännu större antiknörd än kungen själv. I de allra första sengustavianska rummen på slottet kunde kungen ägna sig åt sina intressen. Han var omgiven av minnen från resan till Italien och rummen var bekvämt och exklusivt möblerade. Han fick vara ostörd och kanske kunde han vara alldeles sig själv för en liten stund.